Den här historien är döda. Alla utom jag. Jag som berättar den. Jag är inte död. Men jag fasar inför döden. Det har jag alltid gjort. Och kommer troligen alltid att göra. Är du rädd för döden? Nej. Det är jag inte. Jag säger inte annat. Jag vill leva, men jag är inte rädd för att dö. Det är jag inte.